välkomna tillbaka till min kanal. Vänta lite, va? Kanske ni tänker nu, ja, jag pratar inte engelska i den här videon. Utan jag pratar ju faktiskt mitt modersmål svenska. För om ni inte visste det så kommer jag ju från Sverige, bor i Stockholm. Nu är det ju så att min kanal är ju internationell, så det är därför jag pratar engelska. Men det roliga är att det är ju faktiskt så här jag pratar egentligen. Och jag förstår ju att för er som har följt mig ett tag så måste det här bli jättekonstigt. För ni har ju bara hört mig i princip prata engelska. Men så här är ju faktiskt så som jag pratar med min pojkvän, med mamma och pappa, med mina vänner, med Martin. Martin förstår ju faktiskt svenska, han förstår ju inte engelska. Och nu är det så här att jag har haft faktiskt en hel del efterfrågan på just att göra en video på svenska, mitt modersmål. Såklart har jag ju lagt till undertext, det hade blivit lite konstigt annars. Men idag så kommer jag göra en nageltutorial på svenska. Så det här ska bli jätteintressant och det känns faktiskt jätteskumt att sitta och snacka med kameran på svenska. Det är ju väldigt skumt att mitt modersmål ska vara det som känns konstigt egentligen. Men vi ska inte sitta här och snacka mer svenska, utan vi går nog direkt på tutorialen helt enkelt, som också blir då på svenska. Så häng med! Ja, men då kör vi helt enkelt igång här då. Här har ni min fantastiska kund Therese och hennes fantastiska långa nagelbäddar som man typ kan dö för. Jag tänkte nu att jag ska faktiskt ta och prata lite allmänt om Sverige och mig och min bakgrund. Så får ni titta på den här tutorialen under tiden. Det är lite kul. Jag reser ju väldigt mycket fram och tillbaka till USA, som ni säkert redan vet. Och nu för tiden så har folk väldigt svårt att förstå att jag inte är amerikan. Vissa tycker att jag bryter väldigt tydligt på svenska och vissa tycker att jag inte bryter alls. Det beror också säkert lite på vilket humör jag är på. När jag är väldigt trött och jag har rest mycket så bryter jag mer. När jag har väl varit där i några dagar så vet jag att jag bryter mindre. Men till exempel bara när jag ska gå igenom passkontrollen i USA så har ju de varit väldigt skeptiska många gånger och undrar: men vadå, kommer du från Sverige? Nej, de fattar inte det, för när de pratar med mig så låter jag amerikansk. Så att det är lite speciellt. Sen är det många i USA också när jag sitter på mässor och så som frågar flera gånger: men var i USA bor du någonstans? Och jag säger, nej, jag kommer från Sverige. Hur länge har du bott där? Ja, jo, jag är ju född där, jag bor där nu. Och det kan ta ett tag för folk innan de förstår att man kan bo i ett land som heter Sverige. Det känns kanske lite avlägset. Men jag är svensk så långt som jag vet. Jag är uppväxt på en liten ö precis utanför Stockholm som heter Lidingö. Jag är faktiskt tredje generationen Lidingöbo. Min morfar, han var konstnär. Min mormor var sjuksköterska. Min farmor jobbade med barn med lite speciella förutsättningar och min farfar var faktiskt lärare och rektor. Min mamma, hon har varit sångare och musiker halva livet och sen jobbat med reklam. Min pappa, han har jobbat med medicinsk teknik och marknadsföring för stora företag. Så det är lite om min bakgrund. Men om vi då tar Sverige. Sverige är faktiskt väldigt likt USA på många olika sätt. Vi har tagit till oss väldigt mycket av den amerikanska kulturen. Och många saker som Halloween och Valentine's Day kommer ju, liksom, har kommit de senaste åren. Och har ju bara, det blir bara större och större för varje år. Men den största skillnaden skulle jag säga på svenskar och amerikaner till exempel är att vi är väldigt tillbakadragna och reserverade. Kändisar kan gå på gatan, som Rihanna till exempel. Hon kan gå, alltså det här är inte ett skämt, hon kan gå på gatan utan att någon stör henne. Och det har hon till och med sagt, att hon älskar Sverige för att hon kan bara gå på gatan och käka en glass. Vilket är jättesjukt egentligen. Men det är så vi är. Vi låter varandra vara, om man nu kan säga så. Svenskar är faktiskt generellt sett väldigt bra på engelska. Jag tror att vi är
ett av de länderna som är bäst i världen på engelska som inte har det som sitt modersmål. Jag skulle vilja säga att ungdomar idag pratar nästan en fjärdedel engelska mixat med den svenskan. Jag själv började officiellt prata engelska i skolan när jag var 8 år. Men min pappa, han reste ju fram och tillbaka till USA hela mitt liv i alla fall. Och precis som jag gör nu, så större delen av hans vänner var ju amerikaner. Och de ringde ju hem till oss ibland och då svarade jag i telefon när jag var 4 år. Så att jag fick ju lära mig att prata och säga hi och thank you och sådär. Så att jag började väldigt, väldigt tidigt ändå. Det jag älskar mest med Sverige, det är våran rena och fantastiska luft. Den är helt underbar. Jag älskar vår natur och framförallt så älskar jag faktiskt vår mat. Och jag, när jag reser till USA, jag älskar maten där. Men när jag kommer hem så känner jag väldigt tydligt hur mycket jag har saknat vår svenska mat. För den är också väldigt oflottig, om man kan säga så. Den är väldigt ren och lätt och bra för magen, så att säga. Det jag också älskar är att man kan vara privat på ett helt annat sätt när man är ute och går. I USA så är det ju väldigt mer utåtriktat, vilket jag tycker är jättekul när jag väl är där. Men i och med att jag är ju svensk så känner jag att när jag kommer tillbaka till Sverige så är det så skönt att kunna sätta sig på tunnelbanan och ingen pratar med en. Så att det är lite på gott och ont kanske. Och sen, sist men inte minst, Sverige har världens bästa godis. Så är det bara. Så att kommer ni hit ska ni testa vårt godis. Då så, jag hoppas att ni tyckte att den här videon var rolig. Att ni vet lite mer om mig och Sverige. Kommentera gärna nedanför om ni vill ha mer videor i den här stilen. Och så syns och hörs vi väldigt, väldigt snart. Ha det så bra så länge. Hejdå!